Tja, jag kör på Knapkatt. Jag kör Tower Traps med... Ja, så kan ni... Men ja, i alla fall. Vi, som sa, kör Tower Traps och hämtar du mat. Ja, jag måste hämta stensvärd först. Ja, så jag får sätta ut en fälla här. Så jag kommer med drömmar över spaken och så dör de. Eller de dör kanske när de faller ner. Och kanske. Ja, kanske. Ja, det räcker. Bara lite kanske. Det räcker kanske, man. Ja, men Jag kanske tror på dig. Kanske. nu måste jag sand. Ja, men jag har 13 ändå bara. Bra. Gissa vad jag fick. Jag typ stärkar min kista. Gissa vad jag fick. Nej, det var inte. Nederkista. Det var din nederkista. Jag vet. Dör en gång. Men kan du komma hit till vår bild och ta med mat? Mat. Nej, jag måste skaffa saker. Jag vill att någon ska komma. Det här börjar bli tråkigt. Kommer det något i den där? Kan du komma? För jag har en halv hunger. Kom. Kan du komma? Kom. Ja. Jag behöver stensvärd. Strunt i stensvärd. Vi behöver en svärd. Men det är ju typ ingen PvP. Jag ska bara döda en så får jag stensvärd. Den här var still någon gång. De kommer till dig. Använd X-ray. Jag har inte extra. Yes. Jag kanske borde gå ner och fightas lite. Jag glömde att du sa såhär att du kanske skulle gå med. Lian, kan jag få typ ett diamond sword? Det är typ miljarder. Om du kommer. Vänta, kan jag kasta en eld dit? Och vara där inne? Men kan du bara ge mig mat? Då kan vi gå ner och fightas. Ja, men jag måste få ett stensvärd. Om jag ska kunna komma. Strunt i svärd, vi har pilbåge. Ja, Då går jag ner. Med en halv. det är awesome. Men Tom, snälla, kom nu. Där. Åh, jag har fått en stensvärd. Ja, jag dödade dig. Och väl överleva med Bakom dig. Vi är bakom dig. Jag är OP. Jag är sim OP. Nej, kolla Tom! Det var inget vidare. Slösa 10 bilar. Nu ska jag testa den här fällan, Tom. Oh shit! Tom. Nu. Va? Där och kolla nu. Vart är du? I The Tower på kullen. Bort över den här vatten. Spring! Jo, jag blir skadad av hunger. Skynda hit. Det är vid kullen där. Vadå? Okej, Är det där? nej. Åka ta. Fan dum. Japp, nu förlorar jag alla mina. Japp, det var kul. Vi hoppar. Liam, kan jag få lite diamond? Nix, det får du skaffa själv. Jag vet inte om jag ska få. Skaffa det. Men det är en kille där, eller? Nu, där är det, kolla, så här ser det ut. Och där ligger min pilbåge. Liam, nu tycker jag var taskigt. Men jag tänker, jag ska lura hit någon kille. Och så
Nu ska jag dra i spaken. Liam, jag tycker satsa lite saker. De är bra saker. Ska vi lura hit den? Diamond sword. Nej, men min bästa pilbåge. För jag hade där 12 stycken. Kolla. Attack, OP. Alltså varför har man egentligen bara en hjälm? Alltså det är Jag läskigt. hittade en som dödade dig. Nu ska jag Alltså, det är läskigt i mitt huvud för det är PvP. Och ni på YouTube, om ni typ köper Clubcat så kan ni väl testa att gå in på min PvP. Inte jättestor men rätt så. Eller så. Va? Jag dör! Vad är det på pilbågen? Jag är vid dig nu typ. Jag kommer ut här. Jag blev därifrån. Bra, kan du hjälpa mig ut? Vart är du? Yay! Vänta, jag vill se din text. Där kan du vara. Vänta, stå kvar där. Nej, jo, jag är där. Släpp ut mig! Släpp ut mig! Döda! Jag vågar inte. Där. Fett nice. Ta på dig järnarmor och använd järnsvärdet. Vad var det på stensvärdet? Jag kommer. Nej, jag går in. Nej Tom! Snälla, Jo, jag måste stanna kvar. på stensvärde skärpa 1. Kan du ge mig järnarmor? Jag släpper ut dig. Tom. Nej, men kom in. Nej, jag vill inte komma in. Fegis! Jag går tillbaka. Alltså för liv. Alltså han har stått där hela jäkla tiden. Vad har du för svärd? Inget. Det är därför du ska ge mig. Nej, jag vill ha svärdet. Du ska ge mig mitt träsvärd. Jaha, ja just det. Ja, jag vill ditt träsvärd. Hallå, skynda. Nej, men jag väntar på liv. Jag måste ha det där. Annars kommer jag dö. Du har ju typ 7 liv. Jag vet. Wow. Liam. Jag står i en sån här dörröppning. Inte den. Vänta, hur ser... vänta. Kolla dig bakom. Kan vara här. Nej, eller? Här. Gå rakt ut. Nej, vänta. Det är inte där du är. Stå kvar där så går jag och letar efter dig. Nej, fan är där. Fan, helvete. Och vem? Jag vet inte, jag stod i dörröppningen. Varför tar du med dig dina bästa saker? Nej, det var inte som det bästa saker. Nej, men varför tar du med dig saker? Ja, du skulle ju få saker. Du skulle ju få de här sakerna. Där typ. Där! Där. Det var han som dödade mig. Dödade han. Jag är inte ens vid hand. Stenpick! Den kan du döda honom med. Jag fick en lädermössa. Det är ett halvt skit. Han är bakom dig. Du, han skjuter pil så ofta. Han har pilfoten. Döda den med. Jag försöker. Jag tar med ett svärd. Tom. Jag tar med ett träsvärd. Tom. Ja, just nu måste jag fly. Fan. Jag hade Diamond Sword. Var det en tjomta? Vänta, kan du... Var det en tjomta? Nej, du får ingen svärd med för jag fångade. Men var det en tjomta? Ett stensvärd tror jag det var. Där är han. Tom. Nej, alltså det var inte han. Men det var han som dödade dig. Nej, det var det inte. Men han har dött och nu har han mina saker. Har han dina? Nej, det är han som har mina saker. Där är min kille.
Spring! Åh! Där är Diamond King. Kolla om han försöker döda mig. Han står och försöker skjuta sig. Bra! Jag fick dina saker! Bra, spring in i ett torn. Nej, jag sparar. I vilket han känns ett skyltfärdigt. Och försöker vara två. Du, kom hit. Jag är här. Där till det där tornet. Ta ett diamantsvärd! Aha, jag var OP, jag dödade nästan honom. Det var minuter, då kanske vi borde ta och stänga av nu. Ja, men då var det allt för det här avsnittet, så tja då!